Hur vet man om man är kär? Hur frågar man chans? Hur kan ballonger flyga? Vad är felen? Har alla barn gått hem? Kommer inte jag hinna till fotbollen nu? Varför luktar mamma alltid så gott? Har alla pappa många jobb? Kommer jag bli lika lång som pappa? Det kommer jag. Kommer du alltid vara min storebror? Varför måste jag dina gamla grejer? Måste man ha kalas för att få presenter? Kommer vi bo i hus någon gång? Kommer vi dela rum för evigt? Måste jag sluta i fotbollen? Varför blir mamma ledsen när hon får brev? Kan hon tvinga oss att flytta igen? Var ska vi bo då? Kommer inte jag träffa mina kompisar mer? No, you ain't getting any younger, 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 are you? Younger, younger, younger are you? You ain't getting any younger, younger, younger are you? Younger, younger, younger are you? Hur vet man om man är fattig? Är jag det?